Och sen vidare Treberg cykelklubb. Startnummer 586 Ludvig Bengtsson, 587 Marcus Fågelund Karlsson, 588 Niklas Gustafsson, 589 Pontus Kastemyr, 590 den regerande linjemästaren Rickard Larsén, 591 Isak Lundgren, 592 Kim Magnusson, 593 Erik Sandersson, 594 Alexander Wetterhall. Samtliga alltså tävlande för Treberg cykelklubb. Cykelklubben Bure i Halmstad. Startnummer 501 Peter Karlsson, 502 Tobias Hallengren, 503 Niklas Nilja, 504 Max Olsson, 505 Sebastian Pettersson, 506 Johan Svensson. Samtliga alltså cykelklubben Bure Halmstad. Sikoringen, Malmöföreningen ställer upp med 522 Patrik Rybart. Jag ska bara se starten sen stänger jag av. Roster Club, Varbergs IF, startar med 561 Tim Gustafsson. Vidare Falu cykelklubb, startnummer 537, Jimmy Bodin, 538, Oskar Järv. Motala AFCK kommer till start med 557, Ove Nilsson, 558, Kristoffer Stevensson, 559, Dennis Wahlqvist. Cykelklubben Valhall, Stockholmsföreningen. Startnummer 527, Daniel Bernås, 528, Alex Hultman, 529, Mikael Milberger, 530, Anders Nilsson, 531, Per-Erik Nilsson, 532, Rickard Persson, 533, Matti Schäffer. Team Henrikstons cykelklubb startar med 576 Mattias Brolin. Skövde cykelklubb startar med 567 Erik Lundell. Halmstad cykelklubb startar med 550 Hampus Anderberg. Cykelklubben Hymer Linköping startnummer 514 Daniel Brängdal, 515 Viktor Hilleström Rund, 516 Mattias Hjärtström, 517 Rasmus Mekiver, 518 Johan Nystrand, 519 Robert Pölder, 520 Jakob Södergran. Skruvsta idrottsförening i Värmland startar med 566 Per Bäcker. Örebro cyklisterna startnummer 203 Jakob Alsson. Östersund cykelklubb startnummer 204 Viktor Andersson. Team Ormsalva atletikklubb startnummer 579 Jonas Ahlstrand, 580 Magnus Darvell, 581 Emil Gabriels, 582 Johan Sonesson, 583 Marcus Steifert, 584 Erik Wallén.
Team LVL CK. Startnummer 577, Jan Gunnars. 578, Daniel Lundvall. Vidare, Kvänums IF. Och Kvänums IF så har vi startnummer 555, Carl Ljunggren. Uppsala cykelklubb. Startnummer 595, Binam Araya. Startnummer 596, Staffan Arvidsson. 597, David Berntsson. 598, Johan Gren. 599, Olof Ivarsson. 500, eller 200 har han, Jesper Johansson. Sen har vi Art VCC. 500, Daniel Eriksson. Det är jättemånga vi. Ja. Va? Sekosundet. De kommer långt bak. Västkusten kommer de ifrån. 523, Marcus Larsson. 524, Gabriel Nyström. 525, Mikael Olsson. 526, Viktor Torstensson. CKHVR 16. Startnummer 507, Filip Bengtsson. 508, Lukas Eriksson. 509, Alexander Gingsjö. 510, Daniel Guldfur. 511, Gustav Hög. 512, Fredrik Ludvigsson. Och 513, Tobias Ludvigsson. Torsdagens tempomästare, Tobias Ludvigsson. Giro Cycle Club kommer till start med 540, Jim Berg. 541, Hannes Forsby. 542, Martin Gotting. 543, Fredrik Jakobsson. 544, Erik Johansson. 545, Erik Karlsson Landén. 546, Viktor Lundqvist. 547, Ätling Mattsson. 548, Axel Wannerskog. Tranemo cykelsällskap. Startnummer 585, Edvin Wilson. Team Cykelogen cykelklubb Kalmar. Startnummer 575, Joakim Ålaheim. Lycke, eller Lycke. Lycka IF. Så har vi, där har vi startnummer 556 ska det vara, Johan Landström. Dalaförening. Jönköping cykelklubb. Startnummer 551, Avet Anders Meskel. 552, Robert Gustafsson. 553, Filip Lindau. 554, Jon Rydholm. Seco Olympic. Det är alltså startnummer 521, Andreas Augustsson. Stockholm cykelklubb, startnummer 568, Vincent Andersson. 569, Kalle Friberg. 570, Marcus Linder. 571, Patrik Morén. 572, Nils Penton. 573, Henrik Sparr. 574, Tobias Stridsberg. Vilka är det som står där framme då? Falköping cykelklubb, startnummer 536, Jesper Johansson. Det var ju utlätt då. Gotte IF. Startnummer 549, Ola Thorängen. Det här med där. Åhus cykelklubb, startnummer 202, Fredrik Olofsson.
Enköping cykelklubb. Han ska cykla nästan 20 mil. Startnummer 535, Daniel Svimar. Det här vårtouren, vet du, den cyklar ungefär 20 mil varje dag. FK Trampen, Södra Sandby. FK Trampen har vi Kasper Brattfors Arvidsson och åker med startnummer 539. Vårgårda cykelklubb. Startnummer 201, Daniel Wennergren. Där sitter Emma. Och vi avslutar med Ryska Posten, cykelklubb från Stockholm. Startnummer 562, Hannes Bergström Frisk. 563, Erik Frum. 564, Jakob Wik. 565, Olof Åström. Har de inte kommit ännu? Ger då? Jo. Två och en halv kilometer. Så alla då ska ut från Källströmskogen första gången. Välbehållna. Och när ni kommer där på andra varvet, då är det upp till er att ni kommer ner välbehållna. Men första gången så tar vi ansvaret för er. Jag hoppas på en riktigt underhållande och offensiv cykeltävling. Det är 10 sekunder kvar till start. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Lycka till nu! Då ger de sig iväg, här elitcyklisterna. Upp mot målpassering efter det första varvet. Niklas Gustafsson var som har... Nej, det var ju Rickard Larsén, va? Var det där? Den regerande mästaren som satte fart där. Här har vi då gruppen. Och då har vi den långa karavanen med servicebilar. Ni ser att man har lite att gå på om man skulle få punktering. Så hinner man faktiskt, om man är snabb då att byta hjul, så hinner man faktiskt byta. Sista varvet. Och här, nu kör de stenhårt i gruppen bakom. Nu delar de upp sig. Ja. Är det så? Det ser ut som Filip Bengtsson, va? Ja. Halmstad-killen, ja, visst är det Filip Bengtsson. Som kör stenhårt nu. Stycken kommer en HVR 16. Och Fredrik Lundriksson där längst bak. Börjar se lite sliten ut. Och Tobias Ludvigsson finns ju inte kvar där, så vi får ingen dubbel segrare i SM. Finns han inte kvar? Varför det då? Vi får vänta ett år till, eller några år till. Björn Johansson, du är fortfarande den senaste dubbelmästaren. Gustav Hög passerar, ganska sliten Gustav. Och 1987 var det ju som Björn Johansson blev dubbelmästare i Tidaholm. Alltså tog både guld i tempolinje och ja, nu kan vi säga att vi får ingen sådan i år. För Tobias Ludvigsson fanns inte med i den gruppen. Lillebror Ludvigsson, Fredrik fanns med där. Nu kommer nästa grupp på väg upp.
Förbelpassering har ingenting med medaljerna att göra, den här gruppen. Det är bara att konstatera. De har gjort en bra tävling. Finns man med så här långt i tävlingen så har man kört riktigt bra. Och det är väl Hannes Bergström Frist som kör även det här varvet. Tobias Ludvigsson på hjul där. Såg inte så glad ut. Jesper Johansson från Köpning avslutade gruppen. Han har tappat Tobias. Ja, nu vill vi gärna. Hur kan han ha gjort det? Få koll på vad som händer där ute. Oj, vad han körde Filip Bengtsson. Alta killen som kör för HVR 16. Men det var ju många som försökte täppa till där. En som vi inte har pratat om, som har smygit med konstigt under dagen. Det är ju... Här har vi de åtta. De åtta cyklisterna. Har vi en av Jönköpings killarna som kämpar på. Såg ut att gå ganska segt där. Jon Rydholm, det var ju han skidåkaren som Oskar Svärd var här och matchade. Cycle Club som sitter med här i tätgruppen. Imponerande av killarna från Göteborg. Och om det är rätt information så ska det alltså vara Martin Gotting och Fredrik Jakobsson som sitter med här, sitter långt bak. De i blått och vitt. Ja, nu ökas ju farten upp rejält. Nu blir det helt klart en fartökning. Får vi se om det är några som offrar sig totalt här för att vända för teamkompisar. Jag vet inte. Men just nu fördel för Kim Magnusson. Dryga 50 sekunder. Nu gör några det. Vi kommer ihåg att när han svängde vänster ut på asfalten så hade han avverkat, eller de avverkat, ungefär 7,5 kilometer. Ja, det ser väl ut som 541, va? Är det inte det? Hannes Forsby, va? Och 543 som är Fredrik Jakobsson som sitter i den här gruppen längst bak. De verkar inte vara någon så att de vill vara med och köra i fatt den här gruppen, de killarna från Giro Cycle Club. Känns som de tycker att det är riktigt bra att gå med i den här gruppen, och det är det ju. Alla cyklister som sitter här har ju gjort en enastående prestation i detta tuffa lopp över 184 kilometer. Men... som sagt, här tävlar man nog 44 sekunder. Ja, det börjar gå lite trögt då för han har tappat lite. Kim Magnusson. Ja, han går ju på så mycket han kan nu, Kim Magnusson. Ligger på en nivå som man vet han ska klara av. Och det är ju självklart stressande att sitta där i ensam majestät med tunga, tunga ben. För ingen av cyklisterna i den här gruppen, och inte Kim Magnusson, är ju sådär jättepigga nu. Nu är det liksom bara att överleva och försöka att få fram det sista ur kroppen. Nu har de alltså passerat där. De passerar här uppe vid Pilagården. Och Pilagården, då har de avverkat ungefär 12 kilometer. 44 sekunder, 12 kilometer. Får de igång ett samarbete här så är det inte omöjligt att plocka in 44 sekunder. Men då måste det nog gå på fortare än så här. Det är bara som är fram och kör nu. Och nu satsar de stenhårt. Det är väl en hymeråkare som ligger
längst bak här. Om inte jag ser helt fel så är det väl Daniel Brängdahl. Imponerande. 1 minut 4 sekunder. 1 minut 4 sekunder. Ja, vi ska inte ropa hej igen, men nu är det nära. Nu är guldet nära i Kim Magnussons hand. Då ska vi se vem som attackerar nu då. Ja, lite konstigt att det är Treberg som attackerar. Jaha, är det en cyklist som är före här? Vi ska se, finns det någon framför där? Nej, det finns ingen här. Det är ju en av åkarna från Treberg som har attackerat och får en lucka. Ska de plocka hem medaljerna alla i år också? Det är frågan. Det är frågan. Nu kommer... Nu kör de på här. Var inte det där Mikael Olsson va, som försöker sätta fart? Jo, visst är det Mikael Olsson. Med mästaränderna. Som försöker sätta fart där och plocka in den bortflyende Treberg-åkaren. Genom stora applåder, Kim Magnusson! Treberg cykelklubb! Vilken imponerande körning han har gjort! Ja, inte illa där! Kim Magnusson blir svensk linjemästare 2017! Ja, då ska vi se vem som tar hem. Larsén fortfarande i ledningen va? Är det inte så? Jo, visst är det. Larsén som har lite lucka. Vem är det som kommer där bakom? Är det en Treberg till? Är det Vetterhall eller? Är det visst det? Rickard Larsén. Rickard Larsén kommer att bärga silvret. Visst är det så. Rickard Larsén blir... silvermedaljör och bronsmedaljör blir Alexander Vetterhall. Det blir tredubbelt Treberg även i år. Oj, oj, oj. Ja. Imponerande av Team Treberg. Det är nog så att det är en del som vill spurta här också, så vi håller vägbanan fri. Vi håller vägbanan fri. Vi vill ju självfallet så snabbt som möjligt ta ner de tre bergåkarna till segerintervju. Håll vägbanan fri. Ser ut som det är Kvänums. Ah, nu kommer han fort tillbaka ifrån. Vem är det som är snabbast över mållinjen? Startnummer 522. Patrik Rybart från cykelklubben Ringen i Malmö. Den som är snabbast i den här gruppen som kommer in. Vi ser...